Är du med Josefin? Ja. Nu kommer du svänga. Whoop. Där fick vi hålla oss undan lite. Pensionärer ligger först, det är därför det går så sakta. Lilla Forden lider här. Nej, en Opel har vi. Nej, vi har ju en Volkswagen Polo. Här ser man det rasa ner lite sten hela tiden från kanten. Varning för rasande sten står det. Är det ingen av dem som tittar framåt? Så stilla och låt dem bara gå. Ja. Kör ner rutan. Kom på min sida. Min sida. Hej, hej. Får jag gå? Ja, det får du. Ja, om de vill det. Hej, får eller hjärtar eller vad ni är. Kom en bil. Kolla efter släntrarna här. In i bilen, in i bilen. Den ja, det är en lilla och vad de springer som galningar. Hej, hej. Hej, hej. Men låt han köra sin bil. Ja. De var mycket modigare nu när vi körde. Det här är berget. Bergen. Jag vet inte.